Ja, tja, det är ju jag då. Men ja, alla vet ju vem så. Ja, skitsamma i alla fall. Här har jag druckit lite vin. Nu håller jag på och färgar håret. Och Sandra, hon köpte någonting på Willys faktiskt som var billigt. Jag hoppas att det inte håret trillar av! Trillar av! Själv har man två stycken vinglas. Och här är den här grejen då som jag färgade håret med. Nu ska vi gå och kolla vad cider gör. Cider, cider, cider. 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 Här är cider. Väckte dig. Ja. Cider i alla fall ligger och sover. Han ligger och sover och tänkte bara visa en snabbis hur min lilla bögbloggdator som heter Frida by the way ser ut. 10,2 tums. Frida heter hon. Bloggdatan. Hoppar. Nej. Så. Ja, som ni vet så håller jag på. Fixar, färgar håret. Och vi får se hur resultatet blir. Så ja, vi hoppas att det blir svart. Eller hur? Bra. Tja.